Oj, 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 oj. Han väntade halva backen, sen slängde han in överväxeln och ser till då att det ser ut som förväntat. Han kommer med lucka bakåt in mot upploppet. Sista kurvan, Bolshunov gör en bra sista kurva och inte så långt efter honom. Ändå när upploppet börjar, Bolshunov är en utmanare. För Bolshunov kommer väldigt starkt bakifrån. Bolshunov kommer och han är uppe jämsides och han vinner. Bolshunov vinner. Klæbo får stryk, Brandstad i trea, vad är det som händer? Ja, men han har ju ingen koll på Bolshunov, han tittar ju åt fel håll.